Idag har vi smarta användare på företag som får tillgång till en mängd olika smarta verktyg, som telefoner, plattor, bärbara datorer med mera. Men som för det mesta bara ger tillgång till exakt samma komplexa system men från olika storlekar på skärmarna. Det jag tänkte visa här idag är hur en så enkel sak som en reseräkning kan fungera om man bygger en smart app till användaren. Till att börja med måste jag på ett enkelt sätt kunna registrera mina kvitton. Och det gör jag med telefonen. Jag har fått en app till min telefon där jag enkelt fotograferar alla mina kvitton, anger typ av utgift och belopp. Och det gör jag varje gång jag får ett kvitto oavsett om jag sitter på restaurangen eller kliver ur taxin på flygplatsen eller liknande. När jag är klar med ett kvitto, då lagras det på en säker yta i Microsofts Azure i molnet tills jag är tillbaka på kontoret. När jag väl är tillbaka på kontoret så är det dags att ta nästa steg och slutföra min reseräkning. Jag startar min app i Windows 8 och här kan jag se de olika resorna som jag har gjort den senaste tiden och jag kan se också att jag är en som fortfarande är öppen. Trycker jag på den som är öppen får jag upp samtliga kvitton som jag fortfarande inte har knutna till någon resa eller aktivitet. Det jag nu vill göra är att ta min lunch som jag hade här idag och skicka in den till ekonomisystemet som i vårt fall är SAP. Det jag kan göra här är dels se den digitala versionen av kvittot. Men eftersom det är ett foto så finns det också mer information i kvittot. Och det som är så intressant här är att fotografiet kan koppla till en karttjänst från Bing så vi automatiskt får en geografisk återkoppling. Jag kan också, eftersom vi har kopplat appen till att läsa min Outlook-kalender, hämta vilka möten jag hade denna dag. Och jag kan enkelt få förslag på personer som fanns med eller borde finnas med på det här kvittot för redovisningens skull. Så när jag tittar bland de alla kalenderbokningar som jag hade idag så kan jag se att jag har en lunch med Mikael och det här är ett lunchkvitto från en lunchrestaurang. Så då kan jag enkelt välja mig och Micke och så välja att nu är jag klar med den här redovisningen. Så nu har det här kvittot kopplats. Det har kopplats till den här aktiviteten och nu är det bara dags att skicka in det till SAP. När jag väl har skickat in det till SAP så går den här ordern upp till Microsofts Azure moln och därifrån så går den via BizTalk rakt ner i SAP och så förhoppningsvis nästa vecka vid den här tiden så borde jag ha fått mina pengar utbetalda på mitt konto. Det här är vad jag kallar för en smart app som utnyttjar den teknologi som jag har att tillgå som användare. Tack så mycket!